Hej och välkomna! Då var det dags igen för Lilla Onsdag. Bang, bang! Vad studerar du, Kaido? Svenska. Svenska? Litteraturvetenskap. Just det. Ja. Och vad blir man då när vi är färdig? No, då blir man en arbetslös kvinna. Det blir man. Där det går, nu är man rolig med clownnäsa. Det är liksom bara, det är liksom, cirkushästen kommer igång på något sätt. Det är liksom bara, man kan bara inte sluta vara rolig. Det bara kommer. Jag tror vi kan ta bort dem. Vad tror du, Tobas? Du har tagit bort dig för länge sedan, du salas svin. Hej och välkommen till Lilla Onsdag. Idag sitter jag här med Ted och Kai! Hej! Morgens! Morgens! Äntligen är vi här! Ja. Jag vet inte vad ska jag titulera er som, alltså, ni är ju radiokomiker, webbkomiker, vad är titeln? Ni har pleppo.fi, pleppotoj. Roliga, det är liksom den här titeln. Roliga. Som skulle ha, ja. Skojiga så här. Skojiga gossar, skojiga gossar. Skojiga gossar, men som gör alltså, ni har gjort radio och nu gör ni någon slags radio, kan man kalla det radiosketcher på internet på pleppo.fi, kolla pleppo.fi. Eller vad kallar ni det? Vi kallar det nog liksom sketcher i allmänhet, alltså radiosketcher. Ja visst, vi har också animationer på pleppo.fi, sådana här små snuttar med loddjur som pratar norska och dödar sina vänner. Det är som radiosketcher, bara att man ser dem också. Det enda jag vet om pleppo är att ni har börjat göra det här. Det är ett radioprogram från början. Nu måste vi börja från början. Börja från början. Vi var 15 år. Ja. Och vi var på lägerskola och sen som man går på. Vi gick på olika klasser, det måste vi säga först, för att vi kände inte varandra. Vi gick i samma högstadie men vi gick på olika klasser. Okay. Ergo, man pratar inte med varandra. Nej. Och så var vi på lägerskola och då var vi på en sån här vandring, en sån här frivillig vandring. Och det var en sån här frivillig vandring att man fick välja mellan att gå på skoldisco och antagligen då hångla med en tjej eller på en frivillig vandring. Och det var bara jag och Kai som satt så här. Att vi vill som se den här, vad heter det, de här snurrande isblocken som har frätt ur berggrunden som fanns där. Och så var vi där och så började vi prata, minns jag, och vi pratade kring ämnet en sån här... Det var en flätad nävertuta. Som du hade köpt. en sån här Wildmarks gift shop. Ja. Och den där började vi prata om. Den hade ett jätteroligt ljud när man blåste i den där. Mm. Och det här gjorde att vi började prata och sen så var vi ju sen i tältet och där så... Så där kan man säga att vår nära relation... Vi känna varandra. Ja, men om vi tar den här häftigare versionen så var det ju att du höll på med parkour. Ja, för att vi har två versioner, för att den är jättetråkig den här äkta, så vi har också hittat på en version. Och det var då att jag sysslar mycket med parkour. Det är som den här första nya James Bond-filmen, så är det ju en skurka som håller på som springer. Så det sysslar jag med. Och så hade jag kommit åt en jättesvår sån här parkour-moment, som jag kallar det, liksom, att när det är jättesvårt hopp, att man vet inte, klarar jag av det här? Och jag klarar inte av det. Men du snubblar. Jag snubblar och jag ramlar ner. Mm. Och jag tänkte att shit, nu dör jag. Men så var det två starka armar som omslöt Ted. Och jag var säker och jag kände mig varm och säker och jag lever. Och det var Kais pappa som fångade mig då. Och sen då så skulle vi fara till sjukhuset och det här i bilen så var ju Kai. Och så pratade vi sen om våra gemensamma intressen och det blev nu sen då till en hemsida med våra gemensamma intressen. Ja. Och är det hemsidan som har blivit ett radioprogram? Ja, det är en ganska invecklad historia, men att vi har faktiskt hållit på, kan vi säga, med pleppo i mer än 10 år. Ja. Okej. Liksom, jättelänge. Ja. Så det var först en hemsida med roliga texter och roliga bilder, och så att vi hade 4 läsare kanske på den där sidan. Oj. Det är väl lite som FST. Ja, nu har vi 100 mer än ni. Så tittar lite på arkivpärlor, FSTs kommande DVD-box med allt samlat material från årtionden av program från FST med directors commentary och allt. Varsågoda, mycket nöje. Shit vad roligt det var. Nu är vi tillbaka nämligen. Just så, jag måste säga att den där boxen skulle jag köpa genast. Ja, jag ska köpa två, att jag ska ha en bara i mitt vitrinskåp och en ska jag titta på. Jag tror också att det här kan vara sån här item som man liksom inte ska öppna från plasten. Liksom. Det här kommer bara, värde kommer att stiga på den här boxen. Just så, ja. Som man kan sätta på eBay sen. Jag tror det kommer bli stor i Amerika. Antagligen inte, men vi kan leka att det kan bli det.
Det var nyskapande och det var liksom, det var precis det som behövdes i det ögonblicket. Då blev vi nästan stämda. Det måste vi också säga, att vi blev nästan stämda, ja, för vår hemsida. Är det den här som har med Moomin-karaktär? Ja, ja, det har vi. Och vi har ju hört sen i efterhand faktiskt att Sofia Jansson själv så tyckte om de här våra animationer. Men det hindrar ju henne inte ändå från att vara girig och skicka det här brevet, att sluta liksom vara rolig på vår bekostnad, att vi vill ha kvar Mumins torra stämpel, det här fina. Sa jag Sofia Janssons namn riktigt så här nu? Så att det kommer riktigt fram. Gjorde, och just det här att hon var girig och att de liksom, ja, att det var väldigt negativ ton du använde. Mm, ja. Bra. Ja, det kom fram. Det här är från Sofia Jansson. Just så. No. Mm. Där fick du, Sofia. Mm. Ni har ju också släggor som ni får använda när ni känner för det. Vi ska använda dem sen när tillfälle ges. Jajamensan. När vi sen men kommer okay. In på Toves Jansson. Men det är det här, alltså, finns på YouTube något sånt här klipp från de här mummigrejerna ni gjorde? Finns det? Det kan hända. Vi vet faktiskt inte. För att vi har ju blivit beordrade av Sofia Jansson att inte ha de här på internet. Nej. Så vi har ju inte satt den på internet. Nej, det tycker man annars som har satt den på internet. Ja. Check it out. Det är roligt. Vi är ju från Pedersöre båda två, men Pedersöre är så här, det finns så olika byar. Du säger Pedersöre. Det är liksom riktigt, lite så här Helsingfors-dialekt över det. No, säger ni Pedersöre? No, Pedersöre. Men nu pratar vi ju Helsingfors-dialekt, det är just det. Varför det? No. Är det dåliga självförtroende? No, det också. Men så är det också den här förståelsegraden som skulle försämras. Ja, ni tycker synd om mig lite. Ni säger att han hänger lite med annars. No, vi köpte ju en DVD med dig och då talar du bara finska. Ja, just det. Mm. Jag förstod ingenting. Nej, men det var också så här lite så jag upplevde att om man gör stand-up på finska så når man ut till mera människor. Om det var så att det inte ens fanns svensk text. Nej, det var just det som det inte var. Här ska jag berätta. Det var tanken var att det skulle finnas svensk text. Men då sa Nordisk Film att det blir för dyrt. Ja. Så här är det. Så här är det vad finlandssvensk i det här landet. Men det var också mycket pengar. I love it. Hej. Det är jag som är Ben. Och det är med mig du ska kocka. Och så tar vi nästa samtal lite fint hörna. Ja, hallå. Ja, hallå. Här ska vara till salu. Ja, vad bra. Ja. En påsa med strömi. Påsa med strömi, just. Här är Irina Kilsson strömi. Hur mäter du här då? Här är ampere. Ja, just det. No, men vad skulle du vilja ha för här då? 70 mark. Ja, just det. No, men tack ska du ha. Mm. Mm, hej då. Och så höll vi på så här i en halvtimme och banda in liksom 30 samtal eller någonting. Och så det var jätteroligt framförallt för oss. Nej, men alltså liksom att när man får tala sitt eget modersmål, som nu talar vi ju inte vårt eget modersmål. Nej, men det är ungefär som du på den här DVD:n som du tjänar snuskigt med pengar på. Så talar du ju inte ditt modersmål. Nej. Då när man får tala sitt modersmål så håller du med om att det blir så här ändå liksom enklare på något vis. Men alltså, man är mycket mer spontan och man är mycket snabb. Och sen också man får vara inne i en karaktär. Eller, jag menar, jag är från Sibbo, så här är Sibbo-dialekt som jag kan ta till och som jag ofta tar till. Så det ofta blir för Sibbo. Nästa botten. Har de dialekt i Sibbo? Nej. Vad är det med diftongen och sån här? Wow. Nej, vi har R. R. Ja, R. Jag har varit R. Nu är det ju så att Ted är logoped här faktiskt. Så ni har alltså ett artikulationsfel. Det där som man ska träna bort när man är 5. Se dig, Reven. Har inte något fel. Din, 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 din. Så tungan får upp så här. Din, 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 din. Din, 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 din. Din, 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 din. Och sen Tedde, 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 Tedde. Tedde, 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 Tedde. Hörde jag tala med Lars Huldén. Och han sa att det här R kan härstamma från danska vikingar som kom till Sibbo. Och jag behöver inte tala det här med Sibbo-dialekt. Det får all trovärdighet faktiskt. Men låt oss läsa på riktigt. Det kan vara att det var danska vikingar som kom till Sibbo. För Sibbo ska ha fått sitt namn av en dansk viking som heter Sibbe. Och att då ska vi ha de här östra Nyland ska ha anamma det här danska R på något sätt. Och då ska vi R. Men är det här nu ganska så här helt uppenbart? Det här är sån här nationalistiskt skitprat. Ja. Liksom, alltså att vi vill som oj, liksom, vi är vikingar från Sibbo. Oj, hurra. Ja, och liksom att vi får ha vårt tal. Ja. Liksom, nu lurar vi österbottningarna här i blommiga soffan. Så att vi vet att Lars Huldén är lärare, men jag tror han he fucked you that day, André Wikström. Men det är jättedålig stämning här, tycker jag. Jag vet inte, jag känner bara att det är lite fel. Nu tänkte vi liksom att nu ska vi vara med André Wikström och han är som roligast i svensk Finland. Mm. Mm. Så att, men inte är det det. Inte konstigt att Henrik Schyffert tyckte om dig. Mm. Så elak som han är. Han är inte elak.
Han är jättesnäll. Ja, han skulle kunna vara riktigt en skitstövel.